Hallå där, Olle. Hur står det till i Orsa idag? Kallt, 10-11 grader. Ja, vad härligt. Det är ju så att nu i december så finns det en specialvinst och vi lottar ut 20 stycken elbilar totalt, en varje vardag. Din fru Lisbeth är en vinnare idag av specialvinsten, men det är du, Olle, som tar emot den. Jaha, det är det. Hon vill inte vara med på bilden här. Det är nämligen så här att Lisbeth och du då, men det är ju Lisbeths lott, har vunnit en Volkswagen ID4 elbil värd 566 399 kronor. Jag vet inte vad jag ska säga, men helt otroligt. Finns Lisbeth där i bakgrunden i alla fall? Ja, hon står här och... Kan man kanske få höra ett litet segerjubel? Ja! Är det det? Ja! Nu är vi på väg med 261 magiska miljoner. Ta chansen!